Vi har fått tillgång till en byggnad från 1600-talet. Ingen har någonsin gjort en paranormal utredning där. Det sägs vara mycket aktivitet på Ruders egendom. Speciellt på vinden, där det sägs att saker flyttar på sig och mystiska ljud som kommer därifrån. Det sägs att någon har valt att avsluta sitt liv på vinden eller i en annan byggnad. Vi vet inte riktigt vart, men det kommer bli intressant att utforska det. En del upplever stort obehag när man ska sova och flera vittnar om att man hör oförklarliga ljud på natten. Vi var själva här i herrgården kan tilläggas. Sen vaknar vi på natten, då har vår hund Maja sprungit ut, bara står och morrar och är jättekonstig. Ja, det var precis som att det gick upp någon för trappan. Det kändes inte som att vi var själva i huset. Bärsa rummet kallas det här. Är det här rummet? Jag har hört talas någonting om att det finns ett rum där det fanns en inhägnad för något barn. Är det i det här rummet? Det finns ju lite hål under sängen här som man kan se, och då ser det ju nästan ut som en bur eller någonting har suttit i golvet. Men vi går till det gröna rummet då, som det känns dels som att det är något mer med i rummet och att det är mycket kallare då. Jag har pratat med andra människor som har rört sig i området här och de har sett en kvinna i detta fönstret. Och jag kommer aldrig mer sova i det här rummet, har jag sagt. Ägarna tror att det är flera entiteter som rör sig här, men framförallt en pojke. Och frågan är om han kommer kunna kommunicera med oss ikväll. När folk sitter i den stora salen, käkar frukost, så hör de hur någon håller på att studsa med en boll och ljudet kommer från vinden. Och då hörde vi ju en studsboll studsa uppifrån vinden och ner för trappan. Man pratar om dörrar som öppnas, smällar i golven, saker som flyttas och steg. När man sitter längst ner så hör man när någon springer på övervåningen. Fick ju aldrig stå någonting kvar på den kylen, för var vi än ställde där så åkte det i backen. Och när jag och min dotter kom en morgon så hade en stor, tung, gammal köksvåg åkt ner i backen. Och den har ju stått där i alla år, den har aldrig rubbats liksom. Och där var det, på murbruket så var det en hylla. Och där har den stått sedan jag började här och den har aldrig flyttats. Och man känner det är en plan yta. Vågen är jättetung, en gammal sån våg. Så det finns ingen förklaring på hur den skulle kunna åka ner egentligen. Ingen logisk förklaring. Innan vi kikar på den här utredningen så se till att prenumerera på kanalen, bocka i aviseringar. Det händer väldigt mycket på vår YouTube-kanal. Men när du tittar på klippet, gilla, kommentera. Men nu kör vi! Det vi gör nu, vi sätter vågen tillbaka på plats här. Men vi kommer lägga den lite längre ut. Varför vi lägger den längre ut också? För att vi har en övervakningskamera här som kommer ta det ifall den åker ner. Istället för att ha det långt in, vi har pannor som täcker här. Men jag tänker, här borde den kunna stå då. Den vart andra bollen ligger passar den perfekt. Ja. Ta bort den där musbollen. Ja. Men det kan då kanske vara i bild. Det kanske får vara här borta. Om den skulle... Vi är uppe på vinden här och det är här man hör. Troligtvis kanske den här bollen som studsas här. Och jag var ju upp tidigare och testade studsaren här på det här golvet. Det är som att de här brädorna på balkarna flyttar på sig. Ja, det är bra. Men stå kvar, studsa lite mer och filma uppåt. Så lägger du på här, så kommer du ner sen. Får se om du får det på film. Okej. Ja, bra. Hej. Okej, det är på vinden här. Kan jag göra det en gång till? Som hände precis.
De här brädorna, allt det här bara åkte åt sidan. Och de säger att de känner igen det ljudet. Men när jag håller på så här, studsar flera gånger, så flyttar sig de här brädorna här uppe. Jag tror att det händer någonting i taket, men då flyttas alla de här 4 plankorna i sidledes in mot den här balken. Låter väldigt högt. Så att det är kanske något som inte gillar att man just bollar och studsar här uppe. Eller om den flyttar på sig. Så får vi se om den flyttar på sig i natt här. Okej. Då är vi tillbaka här kan vi säga. Ja, och där har vi ju övervaket. Precis. Nu har ju allt fått stå här. Vi lämnade ju igår kväll. Ja. Får vi se lite grann. Så nu blir det som första kollen. Har det hänt någonting? Så vi gör en snabb koll på kamerorna. Sen går vi och kollar på vågen i köket. Bollen. Och bollen på vinden. Sen har du alla jackkamerorna som är utplacerade. Precis. Och så ljuduttagning. Här under bara trappan. Ja. Jäkla brant det där. Men schysst ändå. Det var här bollen åkte ner för trappan. Ja. Då ska vi se. Ja, bollen ligger kvar precis som du sa. Ja. Det är ju den. Det finns ju en annan liten boll där borta. Den ligger också kvar. Ja. Det betyder att den är inte lika rund längre som den var förr. Men allt ser ut att vara samma brädor. Allting. Ska vi bara kolla snararen in också. Jag har en kamera på det här så vi får se. Jag tänker man vill inte röra i det, men alltså, tänk vad sjukt om det är den här snararen då. Om det är den riktiga snararen. Ja. Men, Men, att den har avslutat sitt liv. men den lär ju inte ha hängt här inne. Nej, Den mest troligast ute på någon bjälklag där ute. precis. Johan håller på att förbereda inför analysen här nu, så att vi sitter här ute så har vi lite mer space. Jag börjar sitta ute i hallen där. Det kan vi säga också så här. Vi har böcker där. Ja, Så under utredningen sen, om vi får namn och sånt, så kanske vi kan härleda. För det är mycket historik i de här. Så vi kanske kan sitta och bläddra lite grann och kolla om det finns relevans till det. ja. Så de här 2 böckerna har vi. Och ett familjefoto där uppe. Jag måste bara fråga, de här ställde jag upp på kant, eller har du städat här Johan? Nej, jag har inte gjort någonting. Det var för innan vi lämnade igår så ställde jag upp dem så här framför kameran. Jag vet. Men vi får väl se om det är någon som, det kan ju hända att det är någon som har varit och... Jag tror det är någon som har... Ja, för det är så, vi kan väl säga det också. Det är ju så att det har ju pågått från morgonen ska jag säga, runt 7:30 i morse. Så har det ju varit personer i huset som har hållit på med branddelar. Precis. Så att det kan vara någon av dem som har rört de här. Ja. Ja, den här hade man ju velat att den ska flytta på sig. Nu står den där, den ligger ju inte här. Nej. Så Men vi har ju på oss ikväll. Vi får ju se, det kanske händer när vi utreder. det som är fördelen, vi har en kamera här. Alltså alla grytor, allting är och det har rört på sig också, det vet vi inte. Nej. Så vi får kolla det. Det står den, får vi se om den har tagit någonting. Den hade inte flyttat på sig. Nej, den står kvar. Jag tänker det som är intressant med den här platsen just det nu, när man håller på att renovera fönster. Ja. Alltså det brukar ju vara så, där det händer mycket. Man renoverar och Fixar och donar. exakt. Exakt. Det är det. Att det kan hända mer grejer då. Och det har jag ju varit med om flera gånger ändå, att det sker saker när man renoverar. Håller på att öppna nya väggar. Och så att här är en originalfönster de håller på att fixa. Får se vad den här har fångat. Mm. Ja, så. Och så. Så är en till här uppe då. Ja, ska vi gå och göra sådana? Vi tar och går tillbaka till huvudbyggnaden. Sätter oss och börjar analysera alltihopa. Du tar ljudet. Jag går igenom alla de här kamerorna plus alla övervak. Yes. Så får vi se. Förhoppningsvis har vi dokumenterat riktigt coolt. Ja, det vore häftigt.
Ja, har du hittat någonting? Några enstaka, men det här huset är ett hus som verkligen låter. Alltså det är element, det är fönster, det är väldigt mycket knak. Samma hela tiden. Okej. Det finns, jag tror det är på grund av att det blir kallt och varmt i det här huset. Det är många byggnader vi har varit på, det har varit helt tyst. Mm. Men här finns det. Men det finns några stycken som jag tycker är lite annorlunda som jag har. Vi hade väldigt mycket kameror uppe. Och ingenting på någon av dem. Ingen rörelse, inget. Förutom på en kamera 1. Och när jag såg den tänkte jag, nu. Det här såg coolt ut. Så ser du. För det var det enda gången jag såg någon rörelse. Ja. Nej. Då var det en insekt. Ja, jag ser det. Som åkte förbi. Väldigt fint framför kameran, poserade den. Men lite större insekt. Det var inte så... det är ingen liten fluga där, utan det var någonting med lite mer vingar och sådär. Så. Kan det vara en 11? Ja, eller en 12. En 12. Nej, men det var ju klockrent man säger att det är en insekt. Ja. Men det är nästan som en... Vad heter de här? Lite större. Vi kallar det för mammamyggor. Men vad heter de? Harskrank eller harkrank eller... Var är vi nu på första ljudet? Ljuduttagna är ju här. Så jag har ju tagit allt här. Men vi har ju, det är ju fönster, vi har element, vi har allting. Men det är, alla de här ljuden så jag har fått lyssna på alla de här smällarna. Den här tycker jag var lite intressant. Både smäll och... Men det först lät som en studs. Ja, som en boll. Men det är inte det, tyvärr så är det... Nej. Du ser att det är 2 knack här. Ja. Så om det kommer något dovare ifrån, jag vet inte. Men det är som lite mer dovt. Men jättesvårt. Den här har med smäll. Så jag ska förstärka upp det. Vi får se om ni hör det. För att det ligger en vissling här. Mm. Där också. Det är som... Och så. Ja. Men precis innan är det en smäll då. En liten någonstans. Ja. En knäpp. Men den påminner ganska mycket om den första. Exakt. Det här är någonting, jag tror vi aldrig haft det på micken här. Ser du ljudvågen här också? Mm. Vi får en störning i mikrofonen som gör att det knäpper. Vad blir det där? Vänster kanske det är. Eller höger mikrofon. Mm. Hör du det? Ja, Jag ser att du ser ljudvågen. ja, exakt. Att den tappar data helt enkelt. Ja. Det tror jag vi aldrig har varit med om. Vad skulle kunna orsaka det där? Skulle det kunna vara en insekt som flyger rakt in? Nej, det är som att vi tappar ström till den. Eller ja, någonting påverkar den helt enkelt. Men varför bara en? Det kunde lika gärna vara 2. Ja. Det som jag märkte när vi kom in hit nu. Vi har ju de här. Mm. Men det ligger ju en där. Under bänken där. En julkula där, ja. Och låg den där igår? Det är det jag inte vet. Oj. Ingen aning. Jag tror Johan inte. skakar på huvudet och säger att det inte har Nej, legat. jag drog ju kalaset där igår. Ja, exakt. Ja, de var inte där då, för jag kröp ju omkring här. Så jag vet inte om... Vi har en vinkel... Vart är den? Nej, den i så fall. Ja, om det rullar en kula där. Om vi Nej, kan jag har se det. För det är det enda jag har märkt av saker som har... Nej, alltså, och jag har ju tittat igenom. Jag borde ha sett om någon sånt där har rullat iväg här. Men... Nej, och den här borde du tagit det som rörelse i så fall. Exakt. Också, övervaket. Så det blir intressant att se om vi kan få höra det. Bom, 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 bom. Någonting så. Det är bara som studsar. Precis som jag sa det. Eller gjorde du något? Nej, jag sitter här. Kan du göra det en gång till? Det lät så här do med det. Nej, så här. Därifrån. Precis som att du hör... Är det någon där uppe? Det är något ljud. Bakom där. Eller bakom dig. Ja, jag tyckte att det kom bakom dig. Victor, ta din... jag tror... Kolla det rummet där. Kan du studsa den där bollen? För de där ljuden har inte jag hört i inspelningen. De pratar ju om att de hör ju folk gå i den här trappen. Vad är det här? Vad är det här? What? Där har vi inte Johan. gjort det. Varför ligger det en stol här?
Jag skulle fråga er innan, för jag har här en plats i telefonen. Ja. Vi måste kolla igenom Den måste jag kolla. Så tänkte jag, är det någon som utav er som What? någonting? Ska vi fråga er innan? Nej, för jag får mig kolla den här dörren, Tony. Har vi haft den öppen hela tiden? Nej, den har varit stängd. Visst har den varit stängd? Precis som... Nej, den där uppe har vi upp. Nej, stängde vi också. Här räcker vi övervaka. För var är den stolen? Den står ju där. Jo, den Där är i där. hörnet. Jag ska kolla Nej, de där stolarna står inte sådär något mer. dem först. Hon lagar något på stolen. Okej. Jag kom in innan från telefonmålen. Jag måste fråga vad fan som har hänt där. Ja, nej. Vi ska kolla dörren också då. Ja, det är de som har hållit på att jobba här i morse Och också. så går vi med brand. Okej. Ja, och det här är som är så Synd, sak man alltså. vet att folk går in i byggnaden. Vi har ju övervakat nu som kan säkerställa att det inte är paranormalt. Nej. Nu är det någon som har gått in hit, vält den här stolen. Det ser så jävla malplacerat ut, men då har de vält den för att de håller på att jobba med stolen, men inte lyft upp den. Nej. Men det här är ju tur att vi har kameror nu. Att vi har så många kameror. Exakt. Som vi har nu valt att sätta. Exakt som vi gjorde. För annars hade vi inte vetat om. Nej, Vem exakt. lägger ner en stol? Och det har vi inte fått det på film. Men nu Nej, vet vi nu att vet det var vi. personal. Men Vi ska utreda här, vi ska utreda där ute, vi ska utreda ett magasin. Det vi också ska göra, vi ska sova här. Vi ska spendera natten här, vi kommer ha kamerorna i vårt rum. Vi får se också om det händer saker när vi är i rummen, för det är det de berättar. De sover i rummen, känner obehaget, hör steg och allt det här. Och vi alla kommer ligga på samma våning, det är övervåningen här. Så hör vi något som händer här nere, ja då är det någonting annat. vad säger du? Ska vi köra igång då? Vi kör igång. Yes. Så vi gör. Vi brukar ju starta utredningar med att gå runt och allting. Men jag tänker så här, vi har historiken här framför oss. Ska vi bara kolla lite grann? Ska vi ropa ut lite namn? Och se om det är något som händer. Om vi hittar något namn. Och sen efter, jag tänker vi ställer ut 2 instrument på sidorna här. Kanske bara tända lite ljus. Men jag tänkte, vi tänder ljus ifall det skulle vara coolt ifall någon vill blåsa ut det här. Eller som du säger, när vi kallar på de här namnen. Dels om instrumenten går igång. Men också de har ju hört de här ljuden av de som studsar en boll. Nej, precis. Det vill vi ändå försöka dokumentera. Inte bara det, de har ju haft spring. Det är dörrar, det är allting. Våra ljuduttagningar tog inget sånt. Men det kanske krävs att folk är här. Det kan... Vad var det? Var det jag? Jag vet inte. Jag vet inte om du hörde det, Victor, men det lät som... Åh. Va? Som... Nej. Vad fasiken var det? Jag hör inget. Det är som vi har sagt, vi är 4 så Johan. Gjorde du någonting, Johan? Johan sitter ju med och har koll på alla kameror i vaket där. Men jag hörde inte det där. Det lät som, du vet, att jag trampade till och det vibrerade plåt. Jag kan inte få dig att göra det igen. Ja, men det är som sagt... Ta det, jag tänkte säga, det, när de andra har suttit här, då har ju de suttit och lyssnat och pratat med varandra. Och de kanske har pratat om det här. Exakt. Och få den reaktionen. Men vi gör så, placera ut dem där. Jag tände upp 2 ljus tror jag räcker. Vi lägger en på varsin sida här också. Det här är ju historiska grejer. Det är ombyggnad och alltihop. Vi kommer blanda igenom den lite snabbt. Det står lite fakta om allting här. Så är det samma texter på dem? Har vi det? Ja. Men så här har vi till och med ägarlängderna på ruder från 1600-talet. Jag ska ju bara läsa upp, om jag läser några namn här och så årtal. Ja, där har du ju allting. Ja. Och ser vi om någonting reagerar på instrumenten eller ljusen, vi har lite koll på dem också. Om det börjar fladdra eller... nu har vi ingenting som heter temperatur, det får vara en temperaturdrop också. Ska vi ta det så har vi... Du kan ha den på din sida. Ta en millimeter och sätter den. Jag avlöser här sen också. Kolla vad vi har för temperatur just nu här. 18,6 Grader är det. ja, den sjunker fortfarande lite grann. Men ha lite koll på det om det händer där mer. Jag ska bara försöka, jag säger till när den har stannat så får vi bas. Men jag tänker vi kör så, vi är ju på Ruders egendom och vi tillkallar alla som är här nu. Allt som rör sig här kring marken och kring till det här huset nu. Så om du vill göra någon ljud, springa, studsa den här bollen, få oss att känna ett obehag, blåsa ut någon av ljusen eller kom till någon av de här dörrarna så vet vi att du är med oss här. Jag kommer läsa upp namnen på några av er i alla fall. Det var ju 1649 en som heter Johan Larsson. Om du finns här, kan du röra något av instrumenten här?
kan också bli intressant att se hur långt bak i så fall. Om vi får någon reaktion. För det här är 1600-tal. Hur länge kan man vara kvar och påverka i så fall? Ja, exakt. Så det blir lite... 1649, Johan Larsson var det ingenting på. Men vi har en son som heter Anders Björnberg. Jonas Wulfenstierna. Maria Gyllenkrok. Ser vi har stannat på 18 grader här. 18 där. Så 18 är basen på det här. Och 0 milligaussing EMF. Ja. Vi tar 1708 till 1775. Då är det en dotter som heter Anna Beata. Gift med Carl Magnus Adlermark. Det finns ett knäpp som kommer därifrån hela tiden, där inifrån. Men jag tror det är kylar och det. Ja. Vi vet att det finns det och det låter väldigt mycket där inne. Vi kommer gå in dit och det kommer ni också höra sen när vi är där. Det är där vågen också står, den här som har ramlat ner. Men vi väntar med att gå in dit. Nu sitter vi i hjärtat. Och när vi har pratat med alla som har med den här byggnaden att göra, så är det här de har suttit och hört. När de går där, dörrar som stängs, röster till och med. Och de studsar med en boll. Och studsning av bollen. Vi tar 1815 då, så är det som heter Hans Fock. Fock? Ja, Hans Fock. Eller, ja, det står Fock. Med O. Inte, ja. Inte F-O-K. Ja, Fock. Ja. Eller Fock. Förlåt att vi skrattar åt ditt namn. Nej. Är Hans Fock här? Vad händer nu? Vad bröt till där uppe i mitt sovrum? Hur är det? Åt helskuttan. Vilket rum då, Johan? Jävlar. Så här har du trott innan. Vi måste gå upp dit. Vänta. Kom det här nu? Var det efter vi råkade skoja om namnet? Det lät som någon som välte någonting. Jag hoppar liksom högt, jag tittar på skärmen. Vad fasen, jag brukar ju inte liksom reagera på ljud, men det var inte det här ljudet jag hörde innan. Det är helt sjukt. Så låter som en krafsar bara. Eller hur? Johan, kan du ta den andra långa kameran som är från andra rummet? Vi har väl en som går hela korridoren. Så det är ett rum emellan där. Ja. Så och micken är ju precis på stolpen här. Helskotte, det är ju någon vid micken. Oh. Det är någon som pratar. Rysningar. Alltså. Det var det så tror jag lättare från stolen, eller? Helt otroligt. Backa lite till. På ett Alltså det är vilka rysningar. Ett par sekunder bara. Det var det jag hörde. Shit, vad högt. Ja, det hörde ju min röst där.
Här är micken. Så är det en bock. Fan, det lät som en Ja, men det är bock. Vi kommer det, Ni måste gå upp och kolla. Det var ju för jäkla... och så kommer det här. Så där högt, Niklas. Okej, det här är intressant. Lite av vår teori stämmer ju här egentligen. Alltså, det är så här de har gjort. De har suttit och pratat. Ja. De har fått reaktion på namnen. Det var nästan det som jag kände när han tog fram de här böckerna. Och förstod jag att jag tror det åker fram ganska ofta. Men jag måste bara säga att om inte det... Min teori på det hela, det låter som en spolning, förstår jag menar. En toalett som spolar. Ja, det låter som något. Jo, men Ja, sen, om inte det är det, Tony, då är det första gången vi fångar när manifestation träder i kraft. Verkligen. Ljudet av en manifestation. Helt sjukt. Av att någonting ska göra något. För det låter som att någonting kommer in så här. Och sen börjar det. Vad är det häråt? Det här rummet är det väl det, Niklas, vi inte har någon övervakning på. Nej. Men var det något som åkte i backen här? Nej. Det var så jäkla högt. Vi har ju öppnat dörren. Det här är Viktors rum han kommer ha. Ja. Och om vi går in. Vi tittade ju på den kameran som står där, som tar korridoren. Då såg vi den här vita kanten här. Men här är det. Det är det här rummet. Här har vi ingen... Nej. Och här har du ljudupptagningen. Ja, där var det där. Har den varit där? Nej. What? Vad är det som händer? Har inte den varit där? Där var ju fönstret. Men vänta nu, det här Tony, What? du måste kolla kameran igen. Vänta, jag måste bara säga, se Johan det här. Du måste gå in. Nej, inte. Ropa på han. Se han det där. När jag pekar på den. Johan, ser du det Tony pekar på nu? Nej, det är precis i undersidan på bild. Men va? What? Alltså låter... Johan, du hör ju mig nu, va? Jag hör dig. Ja. Låter det något sånt här om jag drar den här? Lät det så? Det är fan precis så. Men Är det det? Ah! Men vänta nu, vänta. Johan, då borde vi ha fått det på den kameran. Ser du mig här, Johan? Va? Ser du mig här? I andra kameran, in här. Ja, det ser jag dig. Snyggt, vi kommer ner. Ja, vi kommer ner. Vi kommer ner. Den står ju på golvet här nu. Men tittar man precis, för nu är vi ju nu och där ser vi den på golvet. Så backa tillbaka Johan här nu. Backa tillbaka, ta till 1928 då. Ja, du vill göra så, ja. Det är helt sjukt. Har den där flyttat på sig, då är det helt sjukt. Om det var samma ljud du hör i, va? Ja, det är liksom... Alltså kommer den här in i bild. Eller ramlar ner rättare sagt. Där. Vad är klockan? 19:29. Nej, den står still. Fan är det möjligt? Ja, då får vi backa tillbaka igen och kolla om de som var här Ja, backa tillbaka på dagen. på dagen till 07:30. Det borde finnas en gul någonstans där uppe att någon har gått in i bild. Eller så har de varit jävligt snabb. Där. Där är den. Kolla, gå tillbaka lite grann nu. Där håller de på med någonting. Lägg en zoom där. Gör hon någonting? Ja, hon håller på att fixa i fönstren. Så det, allt vi kommer hitta nu kan inte visa att det är paranormalt. För allt ligger helt malplacerat. Ja. Men däremot skulle jag skulle vilja springa upp nu när ni står här och dra den på golvet. Ska ni få Han höra? gjorde ju det. Ja, men ni har ju inte hört hur det Nej. låter. Det var så jag tänkte. Men vi går upp en gång till Niklas och så lyssnar vi och kollar igenom. Det kan ju vara någonting mer som flyttar på sig. Ja, hon har ju glömt till och med... Det är ju rengöringskittet där ju här. Ja.
Hörde vi trappen när de har hört? Stegen, ja. Som att någon kommer upp. Och här bak är ju en toalett. Den här dörren var ju stängd. Det får den ju vara nu också då. Stå där Niklas i det rummet. Jag ska prova dig. Så lyssnar vi bara om vi kan få någonting här. Jag sätter mig så jag inte gör något ljud. Ja. Jag sätter mig också här då. Ja. Viktor är där. Hans Fock. Kan du göra det ljudet igen? Det kom en hög ton. Okej. Hörde ni det? Nej. Så lät det. Det var någon bil utanför eller något fordon var det. Men så här nära kan de inte vara på den här sidan. Kan Hör du mer? Nej. Nej. Jag har ljud här nu. Här är det. Hans. Är du kvar här? Är du fast här på Ruders egendom? Nu var det samma igen. Kan vara bil, men... Här låter det. Vi får komma ut hit. Ja. Jag är rädd för att det kan vara elementet. Hans Fock, är du här med oss? Hans, är du kvar här på den här egendomen? Hörde du bara det? Fan, det blir störningar på... På den? Ja. Mobilstörningar eller är det... Ja. Det smäller. Men det är inte så här kraftiga Nej. smällar. Det där är som om någon flyttade någonting. Hans Fock, kan du göra någonting till oss nu? Det är inget sånt ljud. Nej, vänta, innan vi går bara. Ja. Jag ska bara känna på elementet. Om det elementet är varmt. Ja, där. Så kan det vara elementet. Som det kom där. Ja. Men det var ljud kring det här. Om det är... Jag kan inte... Om vi ska ha en logisk förklaring till det, men... Det låter ju... Du hör det här då. Och det sjuka är att i det här rummet där de ändå pratar om, här känner de ett obehag. Det här är väl kanske mest saker. Att man hör någon som går i trappen. Att, Lyssna på det här ljudet. Tänk om det har varit en tyngd av någonting. Det är Viktor som står nu. Förstår du? Det syns inte i kameran. Om vi har en entitet som går på de här brädorna Kan så det får vi inte det. Kameran är långt bort. exakt. Jag kan prova lite avljus här också. Vi har en deadbell, ska du dra igång den? Jag har en sån här. Jag tänkte jag skulle placera det också. Sätter den här. Jag lägger den här vid Ruder här. Vi börjar med mitt rum nu då. Du kan plinga på den här om du vill. Och då måste det bli ett starkt EM-fält runt där och den möter EMF. Om vi ska få någonting där. Och här är det ju både att bryta EM-fältet runt antennen och statiskt fält. Hurt the children fick jag upp.
skada barnen. Ja. Ja, de har ju en boll som, den här bollen med grabben. Dels den och sen tänker det här barnet de stängde in. Tre knackningar från elementen vi såg barnen. Tänk om de kan kommunicera genom... Hör du de knackningarna? Wow. Förstår du vad jag menar? Tänk om det är deras sätt att kommunicera till oss. Men det är ju ett barn som är instängd i det rummet Johan sen ska sova. Ja. Så har de hittat en liten inhängning på golvet där de satte ett barn som fick sitta. Ja. Är du kvar här, du som var inspärrad i ett rum här? På andra sidan? Kan du kommunicera via de här elementen som Niklas sa, att du knackar i de här rören? Jag har inget metall. Jag skulle vilja ha något metall som de... Där! Knackar i ett högt ljud. Men att de ska kommunicera via Ja, dem? att de inte får löst den. Nej. Jo. Om ni kan knacka tillbaka, om ni använder metallen och det i byggnaden här. Så knacka tillbaka en gång så här. Ni får använda den här ringklockan också om ni vill. Jumped in history. Hoppa till historien. Vad menar du med det? Hoppa till historien. Det är ju det du höll på med där nere. Gå tillbaka Ja. till historien. Ska vi fortsätta läsa upp de här ägarlängderna, vilka som har ägt här? Vill ni att vi ska gå iväg, sätta oss där nere igen. Och så får ni göra alla ljud ni vill i den här byggnaden. Medan vi sitter där. Spela in svarta... Vad? Spela in svarta bibeln. Va? Spela in svarta bibeln. Record the Black Bible, eller vadå? Här finns det inte någon svart... Kolla bara det här rummet också. Fan, Ja. någonting har. Allt ser normalt ut. Det är inte lika bra att vi kollar alla rum om de har flyttat några andra. Så Ja, om det har hänt vi kommer någonting. få samma chock varenda gång vi går in någonstans. Ja. Och din toalettdörr har varit öppen hela tiden, eller? Nej. Den har varit stängd. Har du sett det i filmen? Om något? Nej, jag har inte sett att den... Ja, kom ihåg det då, så kollar vi övervaket här Ja, också. Och din toalettdörr är stängd. den är stängd. Allt ser normalt ut här också. Ja. Men bra, då har vi i alla fall säkrat den. Vi har redan varit uppe på vinden, vi har sett bollen. Ja. Vi har kollat alla rummen nu. Det blir en sån jävla överraskning varje gång vi kommer upp nu. När de har varit här under dagtid. De kom hit tidigt på morgonen. Inte under natten också har de gjort de här jobben. Men så har de inte återställt allting. Vi vet ju hur det var när vi lämnade. Men så vi ser ju det på övervakningen. Nu ska vi bara kolla Tonys toalettdörr också. Ja. Jag ska bara testa om du går ner en säng. Jag och Viktor bara stå här uppe. Bara om vi hör någonting igen. Bara något ljud. Men jag rekommenderar att Viktor står där och så kan vi Ja. vid ljudet. Om du står ju den, då får du... Jag menar, jag ska bara stå. Om vi bara hör det där igen. Vänta tills jag är nere då. Jag väntar tills vi är nere. Vill ni ha en walkie? Nej. Jag ska bara stå bara om det är något. Måste ta en grej med nu. Prata tyst nu, för Niklas vet inte om det här. Han vet inte om att jag har med mig den svarta bibeln hit. Jag ska ha med den till våran live i Åkerby. Han sitter fastspänd i skräckens hus och ingen vet om att jag har den. Spela in svarta bibeln. Va? Spela in svarta bibeln. Record the Black Bible, eller vadå? Här finns det inte någon svart. Det där får jag bara rysa bara. Ingen vet om det här. Det är det som är så jäkla obehagligt. Okej. Men nu vet du om det.
Nej. Erase the monument. Förstör monumentet. Enda monument jag får upp med det är i Skräckens hus utanför igen. Vi är här nu och vill utreda det som finns här. Vi vill inte skynda er. Vi kommer inte prata om det vi ska till framöver. Ni har sett den här sändningen, för den här kommer komma ut efter. Vi har varit tillbaka och kört en direktsändning ifrån Skräckens hus. Det finns en kropp där ute. Kvinna. Ja, vi tar reda på den här kroppen. Var ligger den begravd? Exakt. Monument. Under monumentet mitt här på gården. Jag lovar en överraskning till dig, Niklas. Så tar jag med det kraftigaste föremålet vi har på museet. Jaha. Jag tar med den svarta bibeln. Titta i garderoben. Vilken garderob? Fan, det jävliga är att vi fick ju det där i Skräckens hus med. Titta i garderoben. Nej. Jo. Fick vi det? Vi är ju överallt. In closet. I Bakom garderob. dig. Och en garderob här har vi. Ja. Forever. I garderoben för evigt. Okej, jag skickar in här nu. Om du är här i garderoben. Vet, det var ju när du gick in i garderoben, var det inte det? Ja, det var jag gick in i garderoben, det stämmer. Ja. Det här är ju en hotspot, det här rummet, det vet vi om. Men vi går ner igen och sätter oss och beläser de här ägarlängderna. Går du runt oss här uppe? Är du här och går, så går tydligt på golvet här. Little game. Litet spel. Leker du med oss här? Du ser oss. Är du på vinden? Hitta liten, vadå? Finish, sluta. Får vi inte vara här? Vi gör så, vi går ner, Viktor. Vi är ju på Ruders egendom och vi tillkallar alla som är här nu. Allt som rör sig här kring. Vi har historiken här framför oss. Ska vi ropa ut lite nu och se om det är något som händer? Hans Fock. Helskotte, det är ju någon vid micken. Vi måste gå upp och kolla. Det var ju för Det jäkla... var det första gången vi fångar när manifestation träder i kraft. Hurt the children fick upp. Och din toalettdörr har varit öppen hela tiden, eller? Nej. Nej, jag har inte startat den. Nej, det är inget ljud på tvn. Jag har mina lurar sitter i. Fan vad det är för... Det lät som det kom från rummet jämte där. Ja. Ja, men det är sjukt att det händer när man pratar om de grejerna. Så händer det precis. Jag sa ju precis att när vi går iväg sen själva. Att ni är kvar och det blir ett högt ljud. Att ni får springa när ni är här kvar i det här huset. Och så hör vi ett ljud. Ganska högt ljud som vi inte har hört innan. Nej, precis. Det var som någonting slog. Och det är ju det här jag känner bara att vi ska inte gå till det här. Förstår du vad jag får för känsla? För när vi går till det, då dämpas det och slutar det. För det är ju det de har gjort. De har suttit här och hört bollarna och hört stegen. Jag tror inte de kanske har gått ett tag och tittat om det är någon i huset. När de energierna är intresserade så kommer vi ha rörelsedetektorerna, vi har PNB:n igång fortfarande. Så vill de komma in så kom in. Ska jag fortsätta läsa här då? För vi kommer till Hans Fock 1815-1872. Men det finns en son också. Som heter Nils Fock. 1825. Dog 1905. Är du kvar här, Nils? Kan du komma hit och berätta vad som hände? En dotter som heter Emma som är gift med som heter Gerhard Dyrsen. Finns du kvar, Gerhard? Eller Johan Dyrsen?
Som är gift med Margareta. Jag säger bara det är så jävla mycket folk som har haft med det här. Ja, det är också Uppsala universitet. Bröderna Freihult. Per Anders och Gunnar. Det är de som har det fram till 99 här då. Men Dyrsen står väl på den skylten som står på golvet. Ja. Jag tror vi har en bild på Dyrsen också någonstans i de här. Nu så här är vi en kokerska. Elisabeth Elise Friberg. Under 9 år var hon där 1903 till 1911. Ja. 16 års tjänst. Efter 16 års tjänst blev Elise kokerska hos handlare Fridéns under 1 år. Så hon gifte sig med någon som heter Viktor också. Här, och efter giftermålet skötte Elise sin egen familj samt höll 2 trädgårdspojkar med mat från maj till oktober. Trädgårdspojkarna bodde i dagverksstugan. Dagverksstugan är väl massa olika, men de här tror de på trappan här vad jag tror det är. Ja. Så står det troligen Nils Fock. Ja, just det. Här är Johan Dryssen. Ja. Var det han nu eller? Ja, Johan, det var ju väl sonen där. Son till Nils, ja. Gerhard Dryssen. Där hade jag han. Där var han jag pratade om. Gerhard Dryssen, ja. Du ser här också Ruders knektar. Soldatregister. Du ser här. Centrala soldatregistret i Skövde. Wow. Det är också personer som kanske har varit här då. Ruder, Kyltfälla, Kåkind, Torp. Men vi skulle kolla dörren där också. Och hur gick det med den? Jag kollade i dörren. Och det är något förråd mellan de här 2 sovrummen. När en person gick in där, det var en anställd som gick in där, så öppnades toalettdörren. Så jag måste kolla om det är något som... Att det kan bli ett korsdrag? Att det kan bli något korsdrag eller att det är någonting som händer. Något tryckförändring. Jag tror vi gör så. Ska vi börja vandra runt lite grann? Ja. Vi vet ju lite hotspots. Jag tänker så här, ska vi bara blåsa av köket lite snabbt, se om de kan få den där och falla ner igen. Och efter det sen kanske gå mot trappan där de hört. Här har vi den här vågen som har åkt ner. Skulle du kunna få den att falla? Kan du knuffa ner den eller lyfta ner den en gång till? Eller kan du göra någonting annat här inne? Vi ställer upp den där bredvid. Gör det. Kanske blir för högt. Finns ju massa saker som händer här. Hänger här, kastruller, knivar. Kan du kasta ner någonting? Rulla. Ja men precis. Jag har kastat ölflaskor. Vänta. Jag har något. Vill ni rulla? Jag kommer lägga ut en boll här. Sked. Ja, kasta sked. Finns skedar där säger jag. Här också. Vi har ju varit på många ställen där de snackar att knivar och flyger från knivställen, så vi har ju knivar där borta också. Ja. Ja, det enda poltergeist-fenomenet de snackar om förflyttning av saker, det är den som var där nere. Kan du flytta någonting här inne hos oss? Knuffa ner den där vågen där. Du har gjort det tidigare. Ta tag i den och så bara knuffa bort den. Den ska inte stå där uppe. Och du har gjort det en gång tidigare. Jag kan inte göra det en gång till för oss här nu. Och det här är ju också så här, vi har en övervakningskamera som har full kontroll på det. Johan tittar ju på det hela tiden. Och ser han någonting röra sig här nere kommer han ju ropa. Jag har walkie-talkie så han kommer kunna ropa till mig direkt för att vi kommer behöva köra med walkie-talkie på den här utredningen. Och det är bara för att det händer sjuka saker i rummen nu som vi inte vet. Vi missar så mycket när vi förflyttar oss. Vi kommer ju också lämna den här byggnaden och gå in i några andra byggnader. Och då kommer vi också ha walkie-talkien och se vad som händer nu. Vi kanske är lite separata. Du och jag kommer vara, och Johan och Viktor kommer få vara här inne. Du tar ett ställe, jag tar ett ställe. Det är en cool byggnad. Jag menar, det har varit fram och tillbaka rysningar redan. På den här korta stunden. Ja. Men vi ska också spendera natten här. Exakt. Men tänk, ska vi lämna den här? För just nu det är ingenting på instrumenten. Vi har lite mer ljud här inne också. Så vi låter Johan ha koll på kameran ifall den skulle åka ner. Jag ska lägga den här.
här ute på kanten bredvid den här nyckeln som ligger. Jag lägger dem i nyckeln. Så vet jag det. Den där tar vi med. Vi kanske ska testa en diktafon sen. Ja. Prova sätta igång. Det finns en piano här, det funkar. Det kan du spela på. Om du är här. Och så finns det här på bordet. Du kan röra en antenn om du är här med oss. Ja. Skräckfilm. No. Så de energier vi har nämnt. Okej, bra. Fortsätt. Statiskt. Kan du få den att börja pipa? Sätt handen bara bredvid den. Jävlar vad kraftigt det var. Tyckte du inte om när jag rörde vid pianot? Förlåt för trädgården. Okej. Ska jag göra igen? Prova igen då. Gillar du det där? Sorry for the garden. Vad är det med trädgården här? Har det hänt någonting här ute? Och vi nämnde ju Delad. Vad sa du? Delad? Delad. Ja, den delas faktiskt med några andra. Nu är det inte hela området. Ja, men tänk om marken var jättestor. Men den har ju varit jättestor. Ja. Och nu det enda vi vet att den delas med de som är på andra sidan vid vägen där mot ladan. Så de energierna vi har nämnt vid namn. Är någon av er vid oss här nu? Så kan ni komma in. Vi var precis bredvid den här. Om ni kommer och sätter er ner och så rör ni med den här antennen. Eller så bara berätta er historia. Vill ni ha en förlåtelse för trädgården, så är det tyvärr inte vi som kan ge den. Så förklara gärna lite mer. Det är vatten som droppar från elementet. Ja, just det. Som det är någon metallgrej. Det är en metall. Och det är där. Ja, de luftar. Ja, det är vatten. Det är det under ljudinspelning hela tiden. Just det. Någon som är här inne som vill göra någonting för oss. Knacka i bordet. Bakom Viktor. Jo, dit. Ja, det här känns ändå som att det är lite lugnare här. Ja. Vi får lyssna på de små ljuden vi hör. Det är Kan ju... trappen är ju där. Trappen är där. Är det någon som vill prata med oss på något sätt, så gör ett högt ljud nu. Det är ändå coolt att de har hört någon som går i de där trapporna. Ja, det kan man ju förstå. Men det känns inte heller just det här som det starkare området. Det känns som att det ändå är en våning upp. Ska vi bara testa den där dörrgrejen bara? Just det. Hur det funkar, om det är så som vi... Eller är det helt låst? Ja. Jag provar. Nej, det var låst den jäkeln. Nej. Öppna den. Nej. Gjorde den inte? Nej. Testa en gång till. Va? Vi provar igen då. Nu då? Nej. Nu då? Nej. Nu då? Nej. Jag provar, jag är inne och öppnar den, vänta. Nej. Nu då? Nej. Men vad fan? Vi såg ju hur det var. Ska jag göra här då? Jag har ingenting att... Där igen den dörren med. Hon gjorde väl så här. Nu då? Nej. Den är fortfarande. Nu? Nej. What? Vi såg ju hur den ändå gick upp. Ja, men om du har testat 20 gånger, hon gjorde det en. Det kanske är att
Energierna rörde sig. Den är stängd. Den är stängd. Ja, vad skumt. Hon gick in här. Ja. Du tog i ordentligt för att få det första du gjorde. Ja. Det är det största vakuumgrejen du gjorde. Ja. Men det hände ingenting. Dörren är helt still. Men ska vi stå här? Eller ska vi... Ja, då kanske den här går upp när ni sover här då. Kan vara. Men vi kan ju testa. Ska jag lägga en rörelsedetektor på den? Jag tror vi hör om dörren åker upp. gör Då det. borde den ju få en rörelse. Och då vet vi att den här dörren har... Så den som är här i det här rummet som brukar i så fall kanske öppna den här dörren. Jag kommer ju sova här sen. Får jättegärna göra det nu när vi lämnar det här rummet sen. Eller i natt sen. När jag sover. Så får du öppna den här. Ställer den där. Om det är någon där. Det står det ganska stabilt. Armstödet där. Så om dörren öppnas så borde den få ett annat. Eller? Exakt. Ja, låt den vara så här då. Ja. Så om det är någon som vi har nämnt där nere som går fram och tillbaka här som öppnar de här dörrarna, så gör det gärna. Du får gärna öppna den nu om du vill. Så vi vet att du förstår oss. Ska vi se. Då är vi i Johans rum då. Det här Johan ska spendera sin natt. Och här säger de att under den här sängen så finns det kvar hål, ett litet märke i golvet där det fanns en liten inhängning. Och det är lite skillnad i färgen också på golvet. Och att det var här de hade en pojke, inte nu de ägarna som nu utan långt tillbaka. Så var det en pojke som fick sitta här. Som jag inte gärna ville tragiskt nog visa upp för andra. Nej, precis. Så han fick sitta här. Så jag tänker vi tar en leksaksbuss och sätter den under sängen. Ja, vi har ju testat det en gång tidigare när vi gjorde det monstret under sängen. Just det. Så vi testar det. Så om den pojken är kvar här, vet ju inte ens ditt namn. Sätt igång en avlys också. Vi öppnar toaletten här också. Så den lilla pojken som satt här. Om du fortfarande är kvar här, så är det en liten bil där. Kan du leka med den? Eller är det andra energier i det här rummet nu? Är det du som öppnar toalettdörren i det andra rummet? Kan du knacka någonstans? Kan du göra så här? Kom in hit till oss. Vi bara kommunicera med dig och veta om du finns kvar här. Och Jag drar igång en spiritbox då. Ja, testa. Så får vi se om det... Stäng av avlösen. Om den där lilla pojken är kvar, kan du ropa till mig? Wow. Oh. Om den där lilla pojken är kvar, kan du ropa till mig? Wow. Oh. Om ni vill säga någonting så säg det nu, i alla fall den lilla pojken. Vad är ditt namn? Det smäll. Uff, det var du. Vi. Det lät som det small bakom dig flera gånger. Glöm inte bort det här. Vad ska vi inte glömma bort? Ser du bilen under sängen? Kan du knuffa ut den där bilen?
tutar. Biltutar. Kan du säga ditt för- och efternamn en gång? Hans Major. Ja. Hans Major. Var den här Hans Fock... Vad heter han? Hans Fock. Hans Fock, var du militär? Det var han. Är du kvar här? Vill du inte lämna den här herrgården? Långt från mig. Långt från mig. Han dog. Stänger den där. Det är intressant hur det dyker, men det är Hans hela tiden. Var han så stark karaktär i den här byggnaden? Jag har ju bara hört om den här Gerhard... vet han? Dersen, vet han? Mm. Gerhard i alla fall. Ja, det är så mycket namn så det går som inte att hålla isär. Hans, om du är här inne då. Den lilla pojken som var här. Är han kvar här? Lägger den på kudden här. Om Hans vill svara oss. Så Hans, du kan plinga på den där pojken om du är kvar. Du kan leka med den där bussen under sängen och skicka iväg den. Smäll igen dörren här om du vill det. Studsa med en boll. Det finns en boll på vinden som jag lämnade där uppe. Som du kan studsa med. Hans, om du är här, plinga på den där klockan som är på kudden där. Eller har vi någon kvinna som är kvar här? Det var ju en som bodde i det här rummet tror jag det var. Som eldade upp fotografier och allting från henne. För hon hade inga pengar kvar så hon började förhålla värmen. Så det är ju också intressant. Ja. Det är en som också tragiskt har tagit sitt liv. Snaran sägs finnas kvar uppe på vinden. Finns du här? Ingenting ändå som ville kommunicera starkt här i alla fall. Nej. Men det är ju så här, vi måste gå igenom alla rum. Det är en stor Ja. byggnad, vi har gått igenom nu. Vi testar bussen där uppe sen. Det är frågan om ska vi ta mitt rum Ja, först? just det, ditt rum bakom här. Vi ser om vi kan öppna den där eller toalettdörren då. Ja. Nej. För här har de känt obehag bara. Hunden ställde sig och... Gick ut dit och stod och morrade mot Ja. konferensrummet där. Så någonting hörde den ju. Vi testar flux här och får se om vi kan få ja och nej-frågor här. Ska bara se vad som krävs. Om någon skulle gå här. Nu kommer den här låta, men... Så inte igång hjärnan. Alltså nu går jag ganska kraftigt ändå. Sen är det klart, det är ju träkonstruktion. Ja. Alltså sannolikheten att det hände just då, ja visst kan det vara så. Men i och med att vi ändå övervakar när jag sover där sen. Exakt. Så lär jag ju se dels om det blir någon form av orb eller någon manifestation som kommer emot eller någon skugga eller något vore intressant. Exakt. Om den här dörren öppnar sig. Ja. Och då är vi här. Jag, testar. Niklas, Viktor. Vi testar fluxen mitt i sängen då. Så om vi har någon här som kommer besöka mig i natt när jag sover här. Så får du jättegärna sen gå till den här saken vi har lagt på sängen här nu. Det pulserar blått nu. Så har vi någon här inne som påverkade den här hunden som var här som sprang ut. Om du finns här, kan du gå till den som ligger på sängen där? Eller om vi tar det stora obehaget som var här ute. Kan du komma in i det här rummet, gå till den här, på sängen där. Kan du öppna den här toalettdörren igen då?
Har det varit kvinnor som har haft det här rummet? Hör du det här i natt? Ja, bra. Metallgalgar också. Perfekt. Du får besöka mig här i natt och göra någonting som jag aldrig upplevt. Det låter jättekonstigt. Ser jag så, men du får jättegärna, som sagt, komma in till det här rummet. Dörren kommer vara öppen. Vi kommer alla sova med öppna dörrar. Så du kan komma in hit, ställa dig jämte här. Vi testar en EVT här också då. Gör det. Här. Den energin som skrämde en hund här som stod precis utanför. Vem är du eller vad är du? Är det du som brukar öppna den här toalettdörren? Är det du som brukar springa fram och tillbaka här uppe? Kommer du besöka den personen som sover här under natten? Säg ditt namn. Stoppa det. Den energin som skrämde en hund här som stod precis utanför. Vem är du eller vad är du? Det var en viskning. Vad sa den? Den energin som skrämde en hund här som stod precis utanför. Vem är du eller vad är du? Är det du som brukar öppna den Jag energin som stoppade. skrämde en hund Nej, här jag som sa stod inte. precis utanför? Vem är du eller vad är du? Jag stoppade. Brukar öppna den här toalettdörren. Det är du som brukar springa fram och tillbaka här uppe. Kommer du besöka den personen som sover här under natten? Säg ditt namn. Alltså den första... Men den första, har vi bra ljud på den? Jag tar den mot myggan nu. Eller vart vill du ha den? Ja, eller ta den mot... Diktafon. Starta. Så får du hålla avstånd. Den energin som skrämde en hund här som stod precis utanför. Vem är du eller vad är du? Är det du som brukar öppna den här toalettdörren? Är det du som brukar springa fram och tillbaka här uppe? Kommer du besöka den personen som sover här under natten? Säg ditt namn. Klart och tydligt den bästa viskningen på Ja, aslänge. det var ju klockren EVP. Ni som tittar på det här nu. Mm. Exakt det du säger. Jag stoppade. Ja. Jag stoppade. Men stoppade hunden alltså. Varför? Och, alltså, ja, det var inte något klarare så. För det är ju inte svar på Nej, men frågan. vi får lite grann får vi ändå. Det var han som stoppade hunden. Så hunden kände obehag så den kunde inte gå längre. Så Ja. han gjorde ju det, vem det nu är. Och vi frågar om namnet, är det Jakob? Ja, då kanske det är det. Coolt. Coolt. Då är det Men det man. var bra som vi hörde, Viktor, också att du kommer besöka mig här ikväll. Det är perfekt. Ja. Det vill jag. Så får jättegärna komma in hit. Och gärna visa dig framför den här kameran när jag sover här i natt. Var det någon dam med grått hår som stod där i hörnet? Kommer du besöka mig? Det är jag som ska sova här i natt. Kommer du besöka mig? Sanningen är i helvetet. Truth in hell. Ryktet säger att detta är snaran som drängen hängde sig i. Och när jag tar i statiska fält, så om någonting vill komma ut till oss eller indikera på att det är något i rummet där. Vänta, wow. Nu är det 2. Då är en bakom det också nu. Hänger i hans arm. Den hänger, jag känner Niklas, det här är sjukt. Jag känner hur den hänger i min arm. Den drar, alltså Niklas, jag ljuger, den hänger i min arm. Tog du ditt liv precis där borta? Var det här du tog ditt liv?
att vi delar upp oss. Vi provar det. Att du tar magasinet. Nu har vi ändå 2 våningar. Och jag tar andra villan. Hallå? Gå fram till den där ringklockan. Och plinga i den där nere.